Hej, jag heter Thomas Lacke. Jag är konstnär. Nu ska jag bygga en skulptur för Bauhaus och Barncancerfonden. Barncancerfonden är ett så pass tungt ämne så att det här motivet fick symbolisera en hårt kämpande flicka som jag döpte till Järnflickan. Nu ska vi in på Bauhaus och köpa lite roliga grejer. Tanken med liksom själva utformningen av skulpturen ska vara att du bygger det svarta i bilden. Och sen så får bakgrunden ersätta den vita delen av motivet. Och då skapar du också förhoppningsvis då intresse av betraktaren som får jobba lite för att hitta själv.